Välkomna allihopa till en ny jakten på Cristiano Ronaldo. Idag, i dagens episod, så har jag tänkt att vi skulle köra en trading video. Så jag kommer visa de tricksen jag använde den här gången. Jag kommer säkert ändra en annan gång, men ni får jättegärna kopiera och ja, hoppas ni njuter av videon. Och till att börja med så sålde jag alla, vad heter det, kort som jag hade fått från min pack opening. För det gjorde jag inte i min första episod. Så om ni inte har sett det så tycker jag definitivt ni borde göra det. Om ni undrar varför jag kollar här, det är för att jag kollar på skärmen då. Och ja, som ni ser, jag tog ut alla spelare jag hade. De som sålde för ganska mycket, jag tog ut dem och så la jag dem på trade pile. Och sen listade jag upp allihopa för buy now price som de går för ungefär. Jag brukar lägga lite dyrare så att de inte säljs med en gång, det behövs inte. Utan så att när de kommer efter en timme då fram till liksom längst fram i kön, att de säljs, och jag vill gärna ha lite mer coins så jag kan vänta en timme, så det är helt lugnt för mig. Så jag snabbspolar här lite. Mina bästa spelare, även jag behöver inte ha Cahill typ 84 rated om han går för en del coins. Så det är därför jag säljer bara allihopa. Carvajal, jag valde att sälja honom, han gick för, jag minns inte, någon 8000 eller någonting sånt. Så jag listar alla spelare, även Matic som är United-spelare, så han säljs väldigt bra. Så jag sålde i princip alla bra spelare som är värda någonting. Och sen kommer ni ihåg jag snackade om han här tysken, den här tyska anfallaren. Jag visste inte att han gick för så här mycket. Jag blev helt chockad när jag bara, nu ska jag lista upp den här killen. Och så märkte jag, han går för typ 35k. Det är helt galet alltså, jag kunde inte tro mina ögon. Jag vet inte varför, bara om det är bara för att han har lite any pace. Alltså jag förstår inte varför han går för så mycket. Men i alla fall, jag listade upp honom och jag tänkte, whoop, hej då härifrån, jag ska sälja dig direkt liksom. Det finns ingen mening att han är kvar. Så fortsätter jag sälja alla mina spelare. Jag tror jag behöll Krychowiak om jag minns rätt. För att, vad fint, han gick inte för så mycket. Och jag tänkte jag kan lika gärna ha honom i mitt lag och, när jag ändå bygger ett Premier League-lag. Och till vår första vad heter det, trading tips. Jag satt och kollade på Jack Wilshere. Jag vet att han är en väldigt populär spelare. Så det första jag gör är att jag kollar vad de går för. Alltså de här budprisen. Vad är det folk budar för? Innan jag går och börjar försöka få tag på billiga Jack Wilshere. Så jag kollar vad är det folk budar. Och så kollar jag det billigaste priset. Medan jag väntade på att buden skulle läggas på, så satt jag och massbudade på massa kontrakt för typ 200 coins då. Och jag köper de här dyra kontrakten, eller de här rare contracts som har 28 kontrakt då. Ni ser att jag köper dem för 200, och sen längre fram i videon kommer jag visa att jag lägger upp dem för 400. Så jag får 100% vad heter det, profit för det. Så det är billigt och väldigt säkert sätt att göra det. Problemet är självklart det tar lång tid. Så ja, jag lägger upp dem här för 400. Alla skaffade jag då för 200 coins. Jag köper dem inte för dyrare. Vissa tror jag köpte för 250. Nu gick jag tillbaka då, som ni ser i videon, till Jack Wilshere. Jag kollar hans buy now price. Varför det jag har pausat här är för att jag gör min kalkylering. Alltså hur mycket profit kan jag köpa då. Och det är tips jag har till er. Säkert ni har fått lära er att jag kommer strax till det. Jag ska berätta vad det är som händer här. Så jag hittar här, försöker snipa då en Jack Wilshere, billiga pris. Och jag sitter här ett tag. Jag sitter och, som ni ser här, refreshar. Jag försöker få tag på någon. Jag kan inte snipa en Jack Wilshere. Alltså det är så många som sitter på Jack Wilshere. Så mitt tips är att välj någon annan spelare, prova inte Jack Wilshere. Jag klipper ut jättemycket från den här videon. Så jag lyckas snipa en enda, den här Jack Wilshere. Men han gick för 3 och 4. Så det är inte jättemycket profit, men jag kunde fortfarande göra profit för det. Alla de billiga Jack Wilshere, alltså det går inte, jag kan inte snipa dem under typ 3000. Alltså det fanns vissa som även gick för till och med 700 och sådana här saker. Det är helt galet. Men jag hinner inte snipa, även jag är väldigt, väldigt snabb. Jag sitter liksom där och refreshar varenda sekund, men det går inte. Så jag valde att nej, vi byter, det här taktiken går inte. Så jag försökte skaffa då United, vad heter det, logon här som ni kan se. Och jag tror jag inte lyckades skaffa någon, jag blev utbudad av alla. Så jag valde, okej, vi provar Arsenal då.
Och ja, så ser vi vad som händer. Här kan ni se de spelarna jag listade upp i början såldes. Även han där tysken, han gick för 35k. Det är bara helt stört alltså. Och ni kan se jag får massa coins. Ja, det är ett positivt steg. Snart förhoppningsvis så kan vi nå till Cristiano Ronaldo. Förhoppningsvis blir han inte för dyr, utan att vi hinner skaffa honom innan han blir mycket dyrare. För jag är helt säker att typ innan årsskiftet så kommer han gå upp till 2-3 miljoner eller någonting. Det kommer vara helt galet. Så just nu är han billig. Har ni råd med Ronaldo, behåll honom, för han kommer gå upp i pris. Ursäkta mig. I alla fall, så jag försökte ändå, jag vet inte varför, men jag gick ändå och försökte snipa en Jack Wilshere. Så meningen med det här är att visa att jag hinner inte snipa. Så, eller vad, jag snipade någon här, ja, jag minns, jag glömde helt av. Ja, jag lyckades snipa honom, men jag minns att det inte var jättebra pris. Ja, just det, nu minns jag, det här var en annan dag. Jag spelade in det här både fredag och lördag. Så jag fick honom för 2,6. Men han gick för typ 3,3 eller något, om jag minns rätt, 3,5 kanske. Så det var inte samma pris, och ni måste vara jättenoga med det, att samla inte spelet till nästa dag om ni har köpt det för ett visst pris. För att det är olika från dag till dag. Det varierar så mycket, speciellt när FIFA är så nytt. Och ni kan se här, även en Jack Wilshere för 850, det var helt galet. Alltså jag missade det, jag blev jättelack på det. Så jag bara, nej, jag pallar inte mer. Jag vill inte ens försöka snipa Jack Wilshere. Och här visar jag bara lite generellt att man kan massbuda på kontrakt, vilket jag gjorde, och varenda en säljs, så gör det bara. Det tar lång tid, men ni får garanterat pengar tillbaka. Här borta så satt jag och kollade på lite Manchester United-tröjor. Jag kunde inte hitta någon billig förutom den som ni såg här. Den gick för 200, jag bara okej. Okay. Ändå den billigaste går för typ 500, så jag skaffade den. Men den absolut mest överlägsna tekniken jag gjorde, det var att skaffa José Mourinho, som ni ser här. Det första jag gjorde, jag kollade vad är det han går för, och sen så kollade jag hans billigaste pris, och sen så skaffade jag så många José Mourinhos. Ja, nu har jag sagt det här till er, så ni kommer säkert göra det, så prova det i alla fall. Jag kunde snipa hur lätt som helst massa José Mourinhos. Han gick för typ 2500 mellan, nej, han gick för typ 2700 och 3000. Så jag kunde hitta José Mourinhos för typ 1000 och så lägga upp dem för mycket dyrare. Så jag gick jättemycket profit på det. Det som jag visar här är att jag budade på en del röda Manchester United-tröjor. Jag tror jag fick dem för 1,3. Jag sålde dem för 1,7 om jag minns rätt. Den kameran, alltså videon, är framför mig, men jag ser inte så tydligt för att den är så liten, skärmen. Men ni ser klart och tydligt att vad priset är. Så om jag ser fel på buy now price, så vet ni varför. Så jag visar er här att jag skaffade José Mourinho för typ 1000-1200, någonting sånt. Det fanns jättemycket, alltså jättemycket. Jag hade typ, jag tror 10-15 José Mourinho, och alla gick för 1200 och under liksom. Och så kunde jag sälja dem för dyrare. Sen bestämde jag mig för att försöka snipa en massa sådana här Allans, om man säger så. Den här spelaren från Napoli, brasiliansk, som har ganska bra stats, alltså hyfsat bra stats på alla stats. Så därför tänkte jag, han kanske är populär. Och jag hade helt rätt i att, alltså, det går att hitta jättebilliga Allans. Så mycket, mycket lättare att snipa Allan än Jack Wilshere. Så försök inte ens Jack Wilshere. Det är mitt tips liksom. Ni ser, kolla vad billiga Allan som jag inte lyckas snipa liksom. Men folk snipar, alltså alla är ute och trader just nu. Så ni måste välja era spelare strategiskt. Alltså era trading tips eller metoder måste ni välja strategiskt. Och sen i slutet så bestämde jag mig att jag ville försöka snipa en Rashford, eller se om det ens finns. Så jag såg bara, jag bara kollade vad är det han går för, och sen tänkte jag sitta här och se om jag kan få någon profit, eller om det är någon som lägger ut. Och så såg jag någon här som gick för 31 000. Jag tänkte, nej, jag missade honom. Så jag lyckades inte snipa. Så jag bestämde för mig, ja, jag ska sitta här tills jag hittar den. Och så satt jag, och sen så kommer den här Rashford upp, och ni ser att jag sabbar min sån här snipning. Jag tryckte fel, och jag blev så lack på det, för han gick för 20 000. Jag tänkte, nej, nu ska jag sitta här ett tag ända tills jag får. Och jag tror jag satt i 15 minuter, det kom ingen Rashford, och jag pallade bara inte mer. Jag bara, nej, jag orkar inte mer trada, jag pallar bara inte mer.
Så det var typ det. Jag tradade i totalt, jag vet inte hur många timmar, men det var både fredag och lördag. Och sen så vill jag bara visa här, jag laddade upp allt jag hade tradat. Som ni ser, kolla hur mycket coins vi har. Om jag ser rätt så står det typ 114 000. Ja, jag ser väldigt dåligt, så ursäkta mig för det. Men ni ser själva vad det är. Och jag visar er här, alla säljs. Ni kan se Mourinho, han säljs. Alla, varenda Mourinho jag köpte gick för 1200 eller mindre. Och ni kan se här hur mycket jag säljer dem för. Så jag, alltså det är ett jättebra tips. Jag råder er definitivt att göra det. Och ni kan göra det på alla, typ Arsene Wenger. Ni kan göra det på Klopp, ni kan göra det på, ja, ni förstår, ni kan prova med andra tränare. Inte just José Mourinho, men jag vet att han är väldigt populär. Och här kan ni se alla Allans, vad heter det, som jag hade skaffat, sales och massa José Mourinhos. Och sen alla kontrakt säljs alltså. Även om någon skulle buda 350 så säljs det ändå och du går i vinst. Så ja, det var bara de trading tips som jag hade för er i den här videon. En sak till, glöm inte, om ni vill se en syster pack opening så måste ni gå till den första episoden och likea den. Vi måste nå 250 eller mer. Om min syster ska öppna den. Det ligger på typ, jag tror 170 när jag spelar in det här. Så om ni inte når 250 så kommer jag öppna dem. Så det är ni som väljer. Ni får försöka lösa det på något sätt. Det var allt jag hade för den här videon. Om ni skulle vilja så ligger mina sociala medier här. Om ni skulle vilja följa mig. Och den här serien kommer läggas ut varje måndag. Så jakten på Ronaldo kommer måndagar, så att ni vet det. Så vi syns väl i nästa video. Och fram tills dess så får ni ha det så bra. Ha det gött allihopa.